Vi är förstås jätteglada för alla som har varit inne och skrivit på det här kontraktet och som har bidragit med 5 kronor per kontrakt till det här samarbetet. Och det är jättekul att vi nu kan på vattendagen, internationella vattendagen, köra igång det här vattenreningsprojektet med IVL. Tillsammans blev det här nu 300 000 kronor. Och då har IVL haft en studie där man har tittat på teoretiska modeller. Vi har ju då redan nu på teoretisk väg beräknat utsläpp för ett antal utvalda kemikalier, organiska ämnen då. Utifrån kemikaliers egenskaper så har vi försökt räkna ut vilka parametrar som har betydelse. Så därför är det av stort värde då att vi kan göra de här mätningarna nu för att verifiera vår teoretiska modell. Och bekräfta de slutsatserna vi har dragit eller förkasta dem och se om vi behöver göra något mer för att förbättra den modellen. Så då sa vi att de här pengarna är väldigt bra att använda till att verifiera den här modellen då. Att se att den fungerar. Idag så saknas det ofta kunskap om mycket organiska kemikalier överhuvudtaget som kommer ut från reningsverken. Det görs vissa punktmätningar, men i många fall så tillåter inte metoderna att man kan komma ner i de nivåer som krävs för att kunna mäta dem. Och därmed kan man ofta inte säga mycket som kommer ut i vattendragen. Trots det så hittar vi de här substanserna ute i våra vattendrag och det finns ju en pågående debatt om hur mycket kemikalier som cirkulerar i våra sjöar och vattendrag och hur de påverkar, de kommer in i fiskar och påverkar oss och vår hälsa. Så det är av största vikt att man kan ta reda på de olika utsläppskällor som finns så att man kan sätta in åtgärder på rätt ställen. Det här projektet handlar för våran del om att få reda på hur mycket som kommer ut i vattendragen. Som sagt, vi vet i stora drag ungefär hur mycket som hälls ut hemma vid. Men vad händer med det i reningsverket då? Man kan väl se det som flera steg. Initialt här handlar det om att få fram en metod för att beräkna utsläpp till vatten. Men på lång sikt är det ju en del i att just kunna sortera vad stort och smått från varandra när det gäller att minimera miljöpåverkan för organiska ämnen. Om man inte har någon aning om hur mycket som släpps ut, då är det väldigt svårt att åtgärda utsläppen också.